Du skrev en mycket uppmärksammad debattartikel i Aftonbladet tidigare i år, var det? Där vi måste behandla pojkar och flickor olika för att ge dem samma chans i livet. Vad menar du med det? Jag tror att pojkar behöver lära sig att behärska sin ilska mer, att inte lösa alla konflikter med slåss. Tjejer slåss inte lika mycket. Killar behöver bli bättre på att ta skolan på allvar, för de presterar sämre än tjejer och läser inte vidare i samma utsträckning. Tjejer har ofta väldigt höga krav på sig själv. Man behöver stärka tjejers självkänsla, kanske mer än killars självkänsla, kanske lära tjejer att inte alltid ställa så stora krav på sig själv. Så att ska man bli fri från traditionella könsroller tror jag inte alltid man ska behandla dem exakt lika, utan betona lite olika saker. Om jag ska citera lite här då, ja. Där du skriver så här, vi behöver motivera dem att ta skolan på större allvar, killarna då, och utveckla sin känslomässiga intelligens och sociala kompetens, annars kommer många av dem att 20 år senare vara olyckliga, lågutbildade, arbetslösa, frånskilda män. Och det är ju kanske att dra det lite hårt. Ja, generellt kan man nog säga så här att eftersom det är dubbelt så många tjejer som går på universitet och högskola än killar, så blir det ju tjejerna som i större utsträckning tar de jobb som kräver högskoleutbildning, och killar får ta de jobb som inte kräver så mycket kunskap och inte så bra betyg, och då blir de lite förlorarna. Och jag ser ju också när det gäller problem i äktenskap och parrelation att män har lite svårare att det har skett förändringar. Unga män är lite bättre på att prata om känslor och relationer, men i många fall så har nog unga män inte riktigt lika lätt för det som kvinnor har. Och kvinnor säger, jag kan inte prata, men han lyssnar inte, och det skär sig. Så att jag tror att ska de här killarna få bättre kärleksrelationer behöver de bli bättre på att prata om känslor. Sätta ord på känslor. Det händer rätt mycket i skolan nu. Man har så kallade EQ-projekt, känslomässig intelligens. Och små pojkar och flickor får prata om den ledsna där de är glada och arga. Det får konsekvenser 20-30 år senare när de här killarna går in i kärleksrelationer. Då är de bättre rustade att hantera konflikter genom att prata och lyssna.